Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är Predator från 1987. Filmen i korthet. En helikopter skjuts ner i Guatemalas djungel och en liten grupp legosoldater skickas in för att rädda gisslan från gerillan. De inser snart att de har skickats ut i falskt syfte och jagas nu av något som de inte kan förbereda sig för. Yautja, en utomjordisk storvildsjägare som ser dem som ett byte. Ja, men det är bra summerat. Det är ju liksom intressant hur de har utformat den här filmen. Och att de håller ju liksom The Predator hemlig. Och man får ju liksom inte se honom förrän i slutet. Man får ju liksom bara se skymtar av honom. Att man ser hans kamouflage genom skogen. Men det är typ allt man ser. Det är väl, man börjar se mer och mer efter att han liksom blir skadad genom filmen. Men han lyckas ju ta koll på mer än liksom av soldaterna innan han själv blir skadad. Ja, det är intressant. Den inleds ju lite som en lite typisk krigsfilm. Hon har miljön där de ska slåss mot gerillasoldaterna och ja, vad ska man säga? Det är lite Rambo 2 över det hela. Typ en typisk Schwarzenegger actionfilm. Visst, och så sen efter det då när de inte längre har några mänskliga soldater att slåss emot, då blir det liksom mer en thriller då. Det är ett effektivt liksom genrebyte mitt i filmen. Sen är det ju liksom ett intressant sätt med hur det mesta som man får se är ju den här Predatorns värmekamera genom filmen. Allt från liksom det blåa och blått, rött, gult. Och det är typ det man ser. Och så sen när han använder hans typ laser som ser lite grann ut som en triangel. Det är ju rätt coolt. Jag gillar det första gången man faktiskt fick se Predatorn också när han står över var det Blaines kropp. Jag tror han heter Blaine i alla fall. Spelas av Jesse Ventura. Och när Max som spelas ut av Bill Duke kommer fram. Han har varit helt stentyst, liksom varit den mest utav alla de här soldaterna så har han varit typ mest tystlåtna utav sig genom hela filmen. Bara haft liksom enstaka ord av sig. Men trots det så när han ser Predator så han bryter ju så gott som ihop. Börjar bara skrika och skjuter hejvilt runt omkring sig. Liksom det visar att trots att de ska vara liksom the best of the best. Så när de kommer fram till någonting de inte känner igen i en situation de inte vet riktigt vad de ska göra så får de panik som resten utav oss. Det är faktiskt en intressant scen för att det var något som studion krävde. De ville ha mera pang-pang i filmen. Så då tvingar de in en scen där han de skjuter slut på alla skott. Ja visst, han blir ju helt vansinnig när han ser sin vän bli skjuten. Och det intressanta med det där är att det är faktiskt en legitim taktik som används i verkligheten. För när man inte vet var fienden är, men man vet att de är i den riktningen, då finns det doktrin att man ska bara skjuta helt galet. Och liksom platta ut hela området. Om någonting så är det ju... De gör rätt av fel anledning om man säger så. Ja, jo. Ja. Det ser bara väldigt komiskt ut att han börjar, sen kommer en till och så kommer nästa liksom, jag vet inte vad vi gör men vi skjuter det hållet bara. Vad skjuter vi på?
Jag vet inte. Skjut ditåt, okej. Det gick ju åt en hel del bly och så sen så känns det som att det var ju mer träd som blev skadade än liksom fiender. Så det var ju en väldigt komisk scen. Ja, det är en väldig kontrast om man jämför med den här attacken mot gerillalägret. Liksom. Då är de ju väldigt kompetenta. Liksom, och väldigt sparsam. Jag vet inte om jag skulle säga kalla det direkt kompetent eller sparsam attacken där i byn. Men i jämförelse. Om man säger Liksom, de ska rädda gisslan genom att spränga varenda hus i byn innan de clearar. Enligt mig så kändes det inte riktigt som rätt taktik i det syftet, men Nej. de är ju the best of the best, så vad är med jag och liksom ifrågasätta deras metoder? Nej, men det kändes ju liksom lite overkill, men det är ändå liksom kul med det här over the top action när Arnold ska visa liksom hur stark han är, liksom lyfter upp bilen för att liksom sen skjuta iväg den liksom för att den ska fara in i en av byggnaderna så att det exploderar. Så det är ju liksom väldigt coolt. Jag har bara svårt att tro att den vakten som stod nära bilen inte hörde att han lyfte upp bilen och vände sig om och liksom kollade vad som hände. Då hade först bilen bara for förbi han som han bara, just det, jag kanske ska jaga bilen. Nej, vad hände? Liksom inte ens kollas bakom sig eller någonting. Alltså han måste ju ha hört någonting. Alltså hur kan han inte ha hört? Han rullar fel på tärningen. Ja, typ. Det var det han gjorde. Han, vad är det? Typ, är det perception va? Liksom, Se någonting? Nej. Se någonting? Nej. Ja, de var inte rebeller egentligen, utan det var så här D&D-konvent fast ute i djungeln. Och den här Dylan, han fick inte vara med. Så det var därför han skulle lite sabotera för dem. När det gäller skådespelande så är det ju roligt att se liksom det är en väldigt begränsad rolllista om man säger så. Och då kan man ju lätt bygga upp ett bra persongalleri med liksom minnesvärda figurer i det. Så tycker jag det är intressant hur han som spelar den här Predatorn då, Kevin Peter Hall, att han valdes ut specifikt för att han var så stor. Han var över 2 meter lång. Och det var faktiskt så att det var Van Damme som skulle spela Predatorn egentligen. Och i de tidigaste scenerna i filmen så är det faktiskt han i dräkten. Jaha. Men sen byttes han ut för att Hall ansågs att han var mer kapabel att fysiskt dominera de här muskulösa soldaterna. Machonissarna. Ja, men visst. Men typ. Och utöver det så är det Peter Cullen som gör de här ljudeffekterna. Knarrandet och rytandet är ju något annat. Men alltså Predatorns röst är Peter Cullen som är ursprungliga Optimus Prime bland annat. En väldigt väletablerad röstskådis. Hall är också med i slutet på filmen som helikopterpilot. Nej. Varelsen designades för övrigt av Stan Winston som är en återkommande. Legendar. Ja visst. Jag trodde ju ursprungligen att det där mundelarna som den hade, att det var baserat på en krabba. Men det är faktiskt baserat på en sorts tropisk orm som öppnar mun liksom i flera delar. Och det var faktiskt på förslag av James Cameron. Som sa att han hade aldrig sett en varelse med typ mundelar. Jag tänkte okej, då bygger vi något sånt då. Ja, det är en jävligt cool design på Predator. Ja, alltså det är ju ett fascinerande bygge det där. Den har ju som ett stort huvud. Och det är ju för att gömma alla de här små mekaniska delarna för att liksom mundelarna ska kunna flyttas runt och sådär. Det är jätteintressant. Man kan kolla på YouTube hur de har gjort den. Den är väldigt stiligt. Hall spelade också
samma år faktiskt. Så det, Fundera på vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar. Det var bara en sak som jag störde mig på i alla fall genom filmen. När Predatorn tar av sig masken och man får se hans andra synfält, eller vad man ska kalla det för. Så det störde mig väldigt mycket på just hur rött och suddigt allting kändes i den synen. Men det var liksom det enda som jag kände var problematiskt. ja, det där är ju någonting ja, vad ska man säga? Det är inget man ser i senare filmer. Och heller inte i populärkulturen i allmänhet. Jag är ju väldigt stort fan utav Alien vs Predator-spelarna och där tycker jag de gjorde liksom synen för Predators mycket bättre. Då hade de liksom ett vanligt liksom i våran, vad ska vi kalla vår mänskliga liksom syn, så har de den vanliga så här, thermal syn och så en till för se aliens. De tycker jag mycket bättre om än den röda synen vi fick se i slutet utav den här filmen. Jag tänkte det är en lite rolig detalj. Men det har ju tagits upp kanske ganska många i olika intervjuer. Det är ju att det skulle ju ha varit en kärleksscen mellan Anna och Dodge i den här filmen. Men Arnold tyckte ju att det liksom inte skulle liksom vara riktigt passande med hur filmen var uppbyggd, med tanke på att de går ju runt där i djungeln och liksom mer eller mindre blir jagade, och större delen av elitstyrkan blir ju dödade. Att de liksom sen ska liksom gå bakom en buske och ja. Ha lite hanky-panky. Jo, precis. Och då var det ju som att de förstod att nej, men det här var ingen bra idé. Men det var ju liksom en av detaljerna som jag sett i ett par intervjuer. Så att det är en sak som jag kommer på att tänka på. Ja, jag ser inte riktigt var de skulle ha passat in riktigt det. Ja, men alltså i övrigt så tycker jag att det är bra. Liksom, det är ju med all action och liksom over the top liksom cheesy one-liner som antingen kommer från Arnold eller den här andra liksom geek-snubben som började prata om någon buske av något slag. Och så sen att han sa den en eller två gånger under filmens gång och bara tyckte att det var kul, fast det var egentligen inte så kul. Jag tror det var det som tanken. Att han skulle vara lite awkward. Det gillar ju han också. Det var ju Hawkins som gick runt och drog den här dåliga skämten om och om igen. Han spelas ju av en person som heter Shane Black. Och han blev sen en manusförfattare. Liksom writer för Hollywood. Och han har gjort liksom skrivit en hel del filmer. Bland annat han skrev Predator-filmen från 2018. Han har skrivit ett gäng typ vad var det mer? Han skrev en massa typ actionfilmer och saker också. Men jag tycker det är kul liksom att han kom tillbaka och liksom fick skriva en helt egen Predator-film. Blev inte så jättepopulär den filmen kanske, men det är lite kul liksom. Just det han gjorde också. Han skapade en karaktär för Lethal Weapon. Bland annat. Mm. Någonting som jag hade velat sett. Jag hade velat sett en mer utdragen fight mellan vad heter han? Billy. Vad säger det? Scouten där. Han som... Ja, precis. Han mot Predatorn. För han var ju den första som såg Predatorn. Eller som la märke till att han var där. Så jag hade velat se liksom en mer liksom, ja men, close quarter combat fight mellan de två. I alla fall fått se han liksom slå ett slag mot han eller någonting. För han kändes som en karaktär som skulle hålla sig lite längre mot han än jämt mot de andra. Mm.
Så det var coolt om det var bara han och Arnold som verkligen kunde hålla sig i pall mot Predator. Jag skulle säga det med musiken här i filmen. Att man har ju det här återkommande ljudet av trummor. Och det är ju som en sorts krigstrummor då, med ett tempo som ska påminna lite om panikartade hjärtslag. Det tycker jag är väldigt intressant val för liksom, som en stämningshöjande grej. Ja, jag hade spekulerat lite om vem det är som skrattar på slutet. För att jag tycker att det låter som att de har tagit en gammal inspelning av Vincent Price. Men jag kan inte bekräfta det på något sätt. Det är några säger att det är Peter Cullen som gör skrattet då. Men jag tycker det låter som Vincent Price. Jag hade för mig om att det var Predatorns inspelning utav Billys skratt tidigare i filmen. Det är en av Hawkins dåliga skämt. Det var det jag tänkte också att det var. Ja, han har en inspelning som han kör. Men sen liksom när han ligger där och inte har någon mask att spela upp det ifrån. Då har han liksom sitt eget skratt där. Jag tror det är samma, bara att det blir förvrängt. För han är ju typ skadad och grejer. En annan grej som jag tycker är intressant är hur... Som vi säger här, det är att studion har gått in och gjort lite speciella val. Som det här med den skjuta scenen och det här med att rymdskeppet i början på filmen som flyger in över jorden och släpper av en kapsel. Det är någonting som studion bestämde skulle visas för publiken. För annars så skulle det inte ha varit något sånt. Utan det är liksom att publiken skulle få lista ut på egen hand att nej, de har att göra med en utomjording. Ja, det tänkte jag också liksom, det kändes väldigt meningslös egentligen. Det är som en typ försäkring mot dumskallar typ. Alltså filmen hade kunnat stå pall utan den där rymdscenen. Jag tror de flesta hade kunnat räkna ut liksom, med en utomjording. Men också, det är också någonting extra roligt att man får försöka lista ut själv. Är det liksom något experiment liksom? Eller är det liksom en utomjording eller något annat? Sånt är kul. Att kunna lista ut och diskutera med folk. Ja. Men annars har jag inget annat att tillägga. Inte jag heller. Ja, men eventuella idéer till nästa gång. Predator 2. Jajamän. Ska inte gå tillbaka till Alien först då? En sväng till. Nej, det blir ju typ den och så sedan så blir det veckan därpå så blir det kortfilmer. Så att... Men annars får jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Oj.